spelare kvar på planen efter sina tre röda kort. Då ska vi se. Oh, där har vi första målet. Och det är Marco Jan-John som kommer igenom i djupet. Efter 5 minuter så tar Elfsborg ledningen och då är det alltså 5-0 totalt här. Marco Jan-John, 4 mål på 7 starter. Han gjorde bland annat 2 mål mot Varberg i andra omgången i Allsvenskan. Milsami spelar hemåt. Viktor Buga, och vad har vi här då? Vilket mål det där blir. Det är Rasmus Alm som... Nej, det är det ju inte. Det är Per Frick som är framme och stör målvakten Viktor Buga där. Ja, det försöker de sticka in en boll och där ser vi även Blixten i Orhej. Ja, det är bra spelat av Elfsborg och det är en John som kommer fram igen. Vad gör han då? Han rullar in den enkelt. För 3-0 Elfsborg. Ja. Ja, det är fint kombinationsspel och det är ju återigen väldigt, väldigt enkelt för Elfsborg som kommer fram här och kan rulla in 4-0. Ett dåligt försök till offsidefälla återigen. Ja, och den här gången är det ju mittbacken Petru Raku som inte tajmar den där överhuvudtaget. Av McVay som tar sig in där och väl uppfattat av en John som inte sticker på första utan backar bort bollen förbi försvaret och så kan han glida i det blöta gräset. Först glida in bollen i mål och sen in med högerknät i stolpen.